som att det är Kevin den här gången också som är snabbast startsatt. Han har kanske inte, han är uppbackad där utav... Ja, nej, det gick inte riktigt hela vägen. Det är för Linus Svensson som är på en andra plats och attackerar där lite grann också. Kevin Eriksson är i ledningen. Gustav Martinsson på tredje plats, inte nu längre kanske. Jo då, han lyckas hålla sin tredje plats där än länge i alla fall. Lite uppvaktad av André Brustu är där. Men han fick inte lägga sig ner på fjärde plats igen. Jesper Fällman på femte plats. Kevin Eriksson fortfarande i ledningen för Linus Svensson från Linköping. Snabbare än vad Kevin gör just nu. Ja, ta det lugnt och försiktigt. Kevin Eriksson, han har ju... behöver ju inte överanstränga sig i onödan. Men Linus Svensson från Linköping, han skulle kunna behöva ha en 7-poängare här. Nu kommer han på utsidan och försöker inte ta sig förbi Kevin Eriksson. Nej, han håller i Kevin Eriksson. Släpper vi inte förbi noll. Nej, tack, det var god, men det var mycket. Då har vi målgång och då kommer väl det bli så att Kevin Eriksson får 7 stycken poäng. Jajamensan, och 5 stycken till Linus Svensson, 4 till stad nummer 69.